heter du? Jag heter Khan Mahmoud, jag är 16 år gammal och jag kommer från Östersund. Vad ska du sjunga idag? Jag ska sjunga Problems av Ariana Grande. Hey baby, even though I hate ya, I wanna love ya, I want you, ooh, ooh. And even though I can't forgive ya, I really want ya, I want you, ooh, ooh. Tell me baby, why can't you leave me? Cause even though I shouldn't want it, I gotta have it, I want you, ooh, ooh. Head in the clouds, got no weight on my shoulder. I should be wiser and realize that I've got, I got one less problem without you. I got one less problem without you. I got one less problem. Got one less problem. Har du tagit sånglektioner? Nej. Du har inte gjort det? Aldrig i hela mitt liv. Jag har lärt mig från mig själv. Vet du vad grejen är med det? Det är en sån här oslipad diamant. Mm. Du har jätteresurser. Alltså det är helt otroligt hur bra det är med tanke på att du inte har tränat. Men det sticker åt alla håll. Du har fint håll. Hår menar jag. Men nu kommer den svåra frågan. Hur gammal är du, sa du? Jag är 16. Ja, du är 16. Jo, snälla, jag vill ha det. Men grejen är den här. Jag har varit med om det här förut. Jag har varit med om den här som kommer in när de är 16 år. Men lyssna nu, snälla Dominika. De kommer in när de är 16 år gamla. Och de är inte färdiga. Och de har aldrig gått och tränat sin röst eller någonting. Och sen sticker åt alla håll och kanter. Och bara 2 månader senare står de slut audition och så går det åt pipan. Mm. Men jag lovar, jag kommer precis. Jag vill ha så mycket. Jag vet du vill det, men du kommer vilja det nästa år och året efter också. Det är det som gör det så svårt. Snälla. Du tycker hon kommer vidare? Ja, jag tycker att hon ska gå vidare. Snälla. Men tänk om hon åker ut sen då? Tar du på dig ansvaret för det? Ja, men då får hon väl göra det då. Värre saker har väl hänt än att man åker ut ur en tävling. Tänk att blödiga människor ofta också. Men jag tycker inte jag är inte blödig. Jag gillar henne. Hon är kaxig och stöddig och det är jävla go with it. Till och med jag hör. Vad kommer du skriva på Twitter om du får en guldbiljett? Ja. Kommer du twittra om mig att jag är fantastisk? Ja, det kommer jag göra. Kommer du säga att Dominika är fantastisk? Jag älskar er så mycket. Ni skriva... världens främsta människor. Så ska det låta. Kommer du skriva att jag är snygg? Jag kommer skriva att du är snyggaste människan på jorden. Jag älskar dig. Förutom dig själv. Hon är bara näst snyggast. Men du är alla snyggast. Jag tror ju också att ska man ha en framtid som artist så måste man vara bra på att fjäska. Vet du vad? Jag jobbade med henne i många år. Och vi åkte världen runt och sålde miljoner plattor. Och du sjunger skiter ur henne så du förtjänar en guld. Ja, tack så jättemycket. Det kommer gå hur bra som helst. Kör! Tack!